Tredje kvartalet 2025-26 markerar en återhämtning för EQL Pharma. Försäljningen växer med 29% och EBITDA växer med 44%. Även brutto- och rörelsemarginalerna stärks till 42 respektive 21%. Majoriteten av restsituationerna från det andra kvartalet har kvarstått under det tredje. Dock har leveranser av Memprex fungerat väl, vilket resulterat i ett sammantaget starkare kvartal. En successivt förbättrad lagersituation förväntas under det fjärde kvartalet kombinerat med en ytterligare produktlansering. Under det tredje kvartalet lanserades en ny produkt och 6 produkter adderades till pipeline. Prognosen för försäljningstillväxten för helåret 2025-26 ligger kvar på omkring 15%. 2 nya ledningsgruppsmedlemmar rekryterades under kvartalet med syfte att förstärka bolagets kommersiella förmågor internationellt och graden av uppföljning och analys i företaget. Under kvartalet steg försäljningen till 118,9 miljoner kronor. En ökning med 29% från 92,2 miljoner kronor samma kvartal föregående år. Detta innebär ett nytt rekordkvartal för EQL. Rörelsevinsten, EBIT, ökade med 32% till 19,5 miljoner kronor jämfört med 14,8 miljoner kronor föregående år. Med en EBITDA-marginal på 21%. Bruttomarginalen var 42%, att jämföra med 40% i samma kvartal föregående år. Likvida medel uppgick till 72,7 miljoner kronor, att jämföra med 15,6 miljoner kronor i samma kvartal föregående år. I tillägg finns outnyttjad rörelsekapitalkredit på 34 miljoner kronor. Capex var 11,9 miljoner jämfört med 11,8 i samma kvartal föregående år och belåningen uppgick till 4,0 gånger EBITDA. Vi monitorerar noggrant belåningen för att säkerställa att den inte stiger ytterligare. Det centrala i detta arbete är givetvis att säkerställa att EBITDA följer målsättningarna. Försäljningstillväxten under det tredje kvartalet ligger i linje med de långsiktiga målen att växa 30% i snitt. EBITDA-marginalen på 21% når inte upp till det initiala målet i den nya femårsplanen att under periodens första halva stabilisera EBITDA på 25%. Detta beror huvudsakligen på restsituationen för flera viktiga produkter. För helåret 2025-26 prognostiseras försäljningstillväxten till omkring 15%. Viss destruktion av bland annat covid-19-tester förväntas påverka det fjärde kvartalet negativt med 3-4 procentenheter. Bolagets långsiktiga mål ligger fast. Under kvartalet lanserades en ny produkt. Portföljen växer därmed från 46 till 47 lanserade produkter. Det adderades 6 nya produkter till vår pipeline som därmed växer till 50. 4 av dessa produkter är traditionella nischgenerika för Norden och 2 är special generics-produkter för Norden. Arbetet med att etablera EQL i Tyskland och Nederländerna fortlöper. Produkter som EQL redan har i portfölj eller pipeline utvärderas tillsammans med helt nya produkter specifika för dessa marknader. Fokus under kvartalet har varit att analysera marknaderna och utvärdera en stor mängd produkter. Under våren kommer de första investeringsbesluten tas och för den tyska marknaden är målet att lansera en pilotprodukt redan under nästa finansiella år. Ansökan för godkännande av Memprex i Benelux har skickats in i form av en så kallad RUP, Repeat Use Procedure. Detta är en förenklad procedur som finns tillgänglig inom EU för produkter som redan är godkända i ett EU-land. Proceduren har en handläggningstid på 6-9 månader istället för 12-18 månader som gäller vid nyansökan. EQL bör därmed kunna få marknadsföringsgodkännande
för Memprex i Benelux under 2026-27, givet att proceduren handläggs enligt plan. För den tyska och franska marknaden pågår lanseringsaktiviteter med målsättning att lansera i Tyskland under våren 2026 och i Frankrike under sommaren. Dessa marknader bedöms ha god potential, varför extra fokus läggs på detta arbete. För Mellozzan har ansökan skickats in i GCC, Gulfländerna, med förhoppning att kunna lansera under 2026-27. GCC är en helt ny marknad för EQL, vilket betyder att tidslinjerna för proceduren är mer osäkra. Marknadsföringsgodkännande i Italien förväntas under det fjärde kvartalet och försäljningen i Tyskland med Medice fortsätter att växa. För såväl Mellozzan som Memprex pågår dialoger för flera nya territorier. Lagerläget vid det tredje kvartalets utgång är övergripande bättre än vid det andra. Vissa leveranser väntar EQL fortfarande på, men tydliga leveransplaner har tagits fram i samarbete med leverantörer och läget förväntas successivt förbättras under det fjärde kvartalet. En mängd aktiviteter pågår för att framåt säkerställa bättre leveransprecision. Bland annat har en förstudie för ERP-implementering initierats. Noggrannare uppföljning med centrala leverantörer implementerats och övergripande basprocesser uppgraderats. Arbetet kommer att fortlöpa under 2026 med målsättningen att hitta precisa, kostnadseffektiva och personoberoende arbetssätt. Situationen för våra transportörer i Röda havet har inte förändrats sedan förra kvartalet. EQL har ingen exponering mot USA eller direkt påverkan från USAs potentiella tullar. Försäljningen av våra läkemedel är konjunkturoberoende, vilket gör att vi står stabilt, även i ett osäkrare omvärldsläge. EQL befinner sig i en fas där stort fokus ligger på att långsiktigt säkerställa att vi kan leverera på den nya femårsplanen. I detta sammanhang lägger vi stort fokus på att arbeta med våra leverantörer för att förbättra leveranssäkerheten långsiktigt. Bland annat genom att öka spårbarheten i hela leveranskedjan, optimera transportmöjligheterna efter förutsättningarna samt genom att strategiskt säkerställa redundans i producentledet för våra nyckelprodukter. Tack för att du tog dig tid att lyssna. Vill du veta mer kan du alltid gå in på www.eqlpharma.com. Vi ses i nästa kvartal.